I denna genomgång ska vi ta och multiplicera in 3 gånger en parentes där det står 2x minus 5. Och när jag multiplicerar in i parentes ritar jag alltid pilar för att inte missa något steg. 3 gånger 2x. 3 gånger 2 är ju 6x får jag då. Och sen ritar jag nästa pil. 3 gånger minus 5 och utför den multiplikationen. Minus 3 gånger 5 är 15. Det vill säga, när jag multiplicerat in trean med parentesen får jag 6x minus 15.